Jag försöker hålla mina drömmar vid liv och försöker att förverkliga så många som jag mäktar med och kanske några till. Jag sjunger, jag läser, jag lägger på minnet. Jag går vidare. Jag skrattar. Jag försöker att skita i vad folk tycker. Trots att jag hör hur de viskar bakom ryggen. Jag hukar för vardagens klådor. Jag tar inte råd från noviser och amatörer och män och kvinnor med gälla röster. Jag spelar lite för hårt på gitarr. Jag ger inte fan i dumheterna. De är en aldrig sinande källa till inspiration. Jag blundar inte, gäspar inte. Jag kastar en blomsterkvast tillbaka till naturen. Jag tar råd ur mitt hjärta, ingen annanstans. Jag ser kvinnorna runt mig. Jag älskar dem. Jag försöker bygga ett samband. Jag inser att det inte går. Att det är svårt. Jag ser i barns ögon det oförstörda, nyfikna, världen som upptäcks. Jag är med mitt barn. Jag lyssnar på honom. Jag lyssnar alltid på min son. Det finns således medicin som gör själen fjäderlätt och hjärtat till bomull. Jag förstår detta nu och inser biverkningarna när vi är för långt ifrån varann. Det lär mig att bära tungt och kanske det viktigaste av allt. Jag tycker aldrig synd om mig själv. Jo, det gör jag. Det gör alla. Men för den sakens skull vill jag också vara i ett sammanhang. Utanför mig själv. Utanför de nattliga monologerna och samtalen med de här stirrande döda tavlorna på väggjävlen hemma. Jag är trött på dem! Nej, jag älskar mina tavlor. Detta är mitt livsmanifest. Eller, det är i alla fall en del av mitt liv. Enkelt uttryckt, det är så jag ser på saken. Livet innehåller både och. Och jag har redan smakat på det mesta. På gott och ont, ska kanske tilläggas.